Kaddish. Hei! Välkomna till den fjärde Hiss och Diss-videon. Idag är det dags återigen för att hissa och dissa. Den här veckan har inte musik inspirerat, men vi vet. Vi tänkte att det skulle gå lite bättre och få fram våra åsikter med lite bakgrundsljud. Ja, så därför vill vi då köra vår lilla hiss och diss. Vi tänker börja med att hissa studenten. Som du ser på hemmasan. Unga flickor som får ta sin student med andra unga flickor. Och studenten är en tid för firandet av skolgångens slut. Och ja, men vi vill hissa det för att ja, men alla glädjen som finns och glädjen som sprudlar den där dagen. Korta kjolar. Och barn som blir vuxna. På studentnatten. Vare sig man kommer ihåg det eller inte, så är det ändå tid att hissa. Vad ska vi hissa då? Vi tänkte hissa årets studentbarn. Och det är ju inte så... Balen. B-H. Inte barnen. L-I-N. Balen. The bale. The ball. Balen. Ja, varför ska vi dissa balen? Hela konceptet har blivit lite för... out in space. Lite lodisaktigt skulle jag vilja säga. Det känns som att man är inte riktigt välkommen om man har någon slags stil. Lite mer... klass. Ja, rik. Det är bara pengar. Det handlar bara om, jag tycker att man ska kunna visa hur mycket pengar man har. Precis. Och sen så är det ju också så att, oh, mina nipples blir hårda. Att de har flyttat balen till station 8. Stotta, som man brukar förkorta det. Ja, ST8. Istället för Pats. Det är där bara festa, och så ska hon gå igenom stadsparken. Jag menar blommorna, akta blommorna. Det är mina blommor. Ja, min blomma är inte tagen ännu. Slippa. Men i alla fall så vill vi dissa balen. Och vi tycker att ni som ska gå på balen... Ni har fått er en tid i rampljuset allihopa. Nu är det vår tur. Avdankade gå. Små sexy boys och girls. Musik.